I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer 94 tillbaka och det här är typ tredje tagningen på grund av att vi har fått ljudproblem. Och jag och Ace the Killer Chick, idag får ni en vlogg med Sniffer 94. Eller, med mig eller? Ja, jag är med. Jag ska formulera det. Nej, men precis, men... Nej, skojar jag. Nej, men för seriöst, ja, det är måndagsvlogg, woho! Och vi tänkte gå direkt på, eller just det, Crabbe är här hos mig. Ja, han gjorde faktiskt en video om det, det tyckte jag var coolt. Eller han typ, du brukar blanda ihop så här typ, ja, jag ska till DreamHack plus jag gillar ICA typ. Nej, men det var ju när jag hade varit på GameX, så vi blandade ihop den GameX-videon och jag hatar välgörenhet samtidigt. Jag vet inte, jag brukar ju... Det kanske skulle vara bra att göra två videor så slipper du det stora problemet med att du inte har topics. Ja, fast jag vet inte, det känns... Nej, jag vet inte, jag gillar inte att det ska bara vara en video om att jag ska hem till dig i 6 minuter. Ska jag prata om det? Mm, jo då, kan gå igenom hur vi träffades. Och fy fan, grejer det där lätt. Nästa shit. Ja, eller var vi sågs, i vilket spel då, men skitsam. Youtube? Ja. Typ. Ja, YouTube. Eller jag var fanboy av dig, men ja. Lång tid också. Men, så är det. Först tänkte vi gå igenom vad vi har gjort på lovet. Så då frågar jag Krabby, vad har du gjort på lovet? Ja, jag har inte gjort ett skit. Jag har spelat här. Jag har tränat. Jag har kollat på tv-serier. Jag vet inte varför jag gjorde 4 när jag var 2 innan. Fuck you. Sen har jag inte gjort så mycket mer. Jag har typ varit lite med kompisar också. Inte så mycket dock, för att många har varit bortrest. Ah, okej. Okay. Ah, ja. Det är klart. Men det är roligt att spela gitarr. Det märkte jag igår när vi tittade på Into the Wild. Och då hette han bara, nu hör den här gitarren, alltså det bara kliar i fingrarna. Ja, det är en väldigt bra film också, om ni inte har sett den. Ja, precis. Jo, den är värd att se en gång, tycker jag. Men, jag har sett den typ 8-10 gånger minst. Den är ganska lång också, ja. Men den var bra. Den har ett väldigt speciellt budskap också. Ja, det har den, som jag tycker är fett nice. Så kolla på den om ni inte har sett. Ja, gör det. Så var det så här vad jag gjort precis exakt vad jag gjort. Ja, just det, jag har varit tillsammans med Ronja, har jag varit hela tiden. Hon har sportlov samtidigt som Krabby, så jag precis har varit med henne, så det har inte blivit så mycket gaming för min del. Så jag har gjort massa med schemalagda videos innan, såklart, så var massa. Så fick ni eran content, det var ju tur det. Men klä i näsan. Men ja, precis, fin i näsan. Men seriöst, vet du, jag har, vi var hos Krabby, nej inte Krabby, fan vad heter han, Vippen. Ja. Var vi Vippen, ja. Eller, och jag var hos Vippen. Jag och Ronja var hos Vippen och vi hälsade på i Borås, och det vi märkte ni säkert på Instagram och sånt. Så följ mig där om ni inte gjort det förresten, det är Sky. Jag lägger upp mycket grejer där. Vilket inte jag gör. Nej, vilket inte du gör, för du hatar sociala medier förutom Twitter typ. Ja. Ja, det är klart. Men då tänkte jag gå in på en annan sak innan vi slutar, som faktiskt var jävligt intressant här, som jag tänkte, som vi kikar på lite här. Det var, om vi tittar här, ja, om vi jämför här, vi är inne på Steam just nu då, och så trycker vi på, jag har ju jävligt många vänner på Steam just nu. Ja, jag är full liksom. Vad är det, så jag, 400? 335 ligger mitt på. Det är skapligt. Ja, så just nu har jag... 166 online. Ja, 166 online, och då tittar vi här. Vi trycker först på Call of Duty Ghost - multiplayer. Då ser vi att det är 2 pers som är inne nu, förut så var det bara en. Ja. Men ja, nu är det 2 i alla fall. Det är någon Rizball och någon typ Rablabla Sweden. och sen trycker vi på Counter-Strike Global Offensive, och där bara jävlar, 23 pers som spelar CSGO. Och jag säger bara att i FPS-scenen så har verkligen CSGO tagit över. Tycker inte du det? Jo, det tycker jag. Ja, för visst, du och jag och klanen, vi sitter och spelar det gör ofta. Ja. Så ja. Både du och jag har spelat väldigt länge. Ja. Både du och jag har haft det sen releasen. Ja, precis. Och jag kommer ihåg, du gjorde mycket CSGO-videos om det. Jag. När det kom, ja. Och så, då trodde jag, när det kom, då tror jag det skulle bli så här för ett stor grej. Och ja. Det blev ju aldrig något, så då började jag... Precis, det laser lite. Ja, det var så jättestor hype som bara... Woo! Ja, typ, sen dog den. Och sen ja. nu känns det som att många har tröttnat på de stora släppen, så att säga. Men typ, alltså COD, jag vet inte, det görs ofta. Ja,
COD har folk tröttnat på och Battlefield har de flesta tröttnat på. Men det var inget nytt liksom, tyckte jag. Nej, precis. Inte så mycket egentligen. Det är samma shit egentligen också. Men alltså CSGO då fixar lite så här adrenalinkicks grejer att ja. Man kan köpa nycklar för skins, 17 och... spänn. 17 kronor. De tjänar mycket pengar på det också. Ja, det är nog fan läskigt hur mycket det är egentligen. För ja. Att, jag menar, ja, det är... Man vet ju själv hur mycket man har spenderat på. Ja. Eller jag har inte spenderat så mycket. Nej, du har faktiskt inte gjort alls så mycket. Nej, men jag har vänner som har spenderat 500 spänn på det. Så. Alltså bara på Citrus! Nej, det är andra också. Ja, jag vet. Det var jag som rekommenderade Citrus att han skulle ha en case fredag. Det blir en bra serie för han faktiskt. Han var skitcoolt. Han var fredag och han bara öppnade massa cases. Han var skitcoolt. Nej, men vad fan. Så att nu är CSGO på topp verkligen. Roligt. Jag sitter och spelar det väldigt mycket. Men fråga inte mig nu om jag vill spela CSGO, för jag har annat att göra. Som att vara med mig liksom. Var med han, var med min flickvän. Och om jag inte är med henne, då kan jag lova er en sak. Då vill jag göra så här. Då vill jag chilla och titta på andra menyn och typ äta knäckebröd. Med Marabou. Nej. Eller käka mina extremt goda mackor som jag gör. Han har med sig baguettemackor med köttbullar i mitten när han kom hit igår. Det var gott. Riktigt bra skit alltså. Det var riktigt gott var det. Superkocken, han kan laga en macka. Det är nästan så jag inte kan det. Men jag kan det, men ja. Jag är känd för att suga röv i köket, men... Du är känd på att suga röv på allt praktiskt. Ja, faktiskt. För det mesta. Det är typ många flickvän som är jävligt praktisk. Så man kan lära sig från henne. Ja, det är bra. Det är väldigt bra. Så, japp. Glöm inte musiktips. Musiktips, ja. Jag har tänkt rekommendera en låt som från Abidas. Och jag tänkte rekommendera... Som jag gav. Ja, som han rekommenderar. Som jag tyckte var svinbra. Jag gillar verkligen Abidas. Så jag tror till och med jag har kört två låtar med han. Jag har kört två Abidas-låtar och en More Than A Thousand-låt. Så det blir två hiphop-låtar och en metal. Det är tufft. Bra med lite blandning. Jag tycker det har varit mycket metal. Ja, det har varit mycket metal, jag vet. Så, ja, för fan. Abidas for the win, han är bra. Subba till den här söta pojken, han gör en video i veckan. Alltså. Jag har ju i alla fall ett viktigt budskap alltid. Varenda video jag gör har ju något budskap, exakt. Det är liksom stort. Precis, det är därför han ser på filmer som har mycket budskap. Som Into the Wild. Ja, och ja, subba till mig ifall ni inte redan har det. Just det, jag fick 4000 subscribers. Och för fan, du såg nästan flintis ut. Nej. Men okej, i alla fall 4000 subscribers. Fuck yes, jag har inte tänkt att planera något speciellt faktiskt. Det är bara oerhört coolt. Oj, jag kom på nu att jag har inte tackat för 1000 subs. Då kan du tacka här. Ja, tack för 1000 subs på Sniffers. Ja, eller på min kanal, fast på Sniffers kanal. Video, grej, moj. Det är inte en skoj, du får råknas. Jag hörde några skott här i trakten. Stress. Det gäller att vara tuff, inte sårbar. För annars du får gitta från trakten. Riktiga banditer, du hittar dem i underjorden. 100 flaskor spritlän, de supermän under bordet. De checkar stilen, om du gör något du inte borde. 500 lax i potten, och allting ligger fram. Ingen droppar rim som King Kong. De vill inte höra det som kommer till dem. Men vi är här. Folk vill inte höra om orten, men det här vi är. Uppgraderat från porten upp till lägenhet. Fuck Aina, vi har koll på våran säkerhet. Men tack vare dem så kan vi rampa mer. Pengarna på säker plats, inbrott, bad plans. Folk kastar Maradona, Bobby Brown, as I am. Pengarna på säker plats, inbrott, bad plans. Folk kastar Maradona, Bobby Brown, as I am. De försöker göra kvalitet och kvantitet. Men vi de enda här omkring som har kapacitet. De enda sitter i min ort här i min fastighet. Försöker hålla mig till en, men jag är fast i fler. Jag är fast. Jag vill göra allt i låg hastighet. Så ni kan höra på en gång och ingen fuck i mer. Ni hörde snacka som I'm the one this year. Men varför snacka om dem som ni aldrig ser? Varför snacka om dem som ni aldrig back? Atta Woody, Atta Woody. Smart.